Kristi himmelsfärdsdag firas alltid 40 dagar efter påsk. Bibeln berättar om hur Jesus visade sig för människorna under 40 dagar efter sin uppståndelse innan han togs upp till himlen. I Finland är Kristi himmelsfärdsdag en officiell ledig dag. Tidigare var det en av de viktigaste helgdagarna. Innan kristendomen kom till Finland firade man våren den här dagen och bad till gudarna om en god skörd.